ville gå ut. Nej, det tror jag inte, va? Du vill väl inte gå ut? Är du säker på att du vill gå ut? Är du riktigt säker på att du vill gå ut? Okej, då går vi ut då. Kom då. Kom. Jaha, du menar att vi skulle gå nu? Menar du att vi skulle gå nu?